Hej och välkomna till dagens seminarium om hemvärnet i omdaning. I en tid präglad av snabba förändringar och ökande osäkerheter står Sverige inför utmaningar som kräver ett robust försvar. Med vår unika position som brobyggare mellan militära och civila kapaciteter har hemvärnet en ovärderlig roll i att stärka landets försvarsförmåga och samhällets motståndskraft. Mot bakgrund av de komplexa, mångdimensionella hot som vi idag står inför är det avgörande att hemvärnet fortsätter att anpassas för framtiden och utvecklas. Och dagens seminarium kommer att belysa de ambitioner och strategier som kommer att forma hemvärnets framtid. För att diskutera det här idag så har vi med oss rikshemvärnschefen Laura Svahn Wrede. Vi har med oss arméchefen Johnny Lindfors. Vi har med oss hemvärnets rådsekreterare Lars Olsson. Och generalsekreteraren för Sveriges Bilkårs Riksförbund Eva Blomqvist. Och så har vi med oss Alexandra Anstrell och Lena Johansson som är riksdagsledamöter för Moderaterna respektive Socialdemokraterna och sitter i försvarsutskottet. Jag heter David Brun och är försvarspolitisk programansvarig hos Folk och Försvar. Och med den här korta inledningen så skulle jag vilja lämna över golvet till Laura. Välkommen upp. Vad vill du ha mig? Tack så mycket. God morgon allihopa. Det är fantastiskt att få komma hit och prata om utvecklingen i hemvärnet och vad vi gör tillsammans med armén och övriga försvarsmakten för att få så robust och stark försvarsmakt som möjligt. Jag tänkte, det är 15 minuter. Jag kommer gå i en rasande tempo här för att hinna säga så mycket som möjligt till er. Och om vi kan få nästa bild som jag sköter själv här ser jag nu. Då vill jag börja med att berätta lite kortfattat att vad hemvärnet är. Utan det har ju skett förändringar sedan ett par år tillbaka. Att stridskraften hemvärnet som vi benämner den, det är fler delar än bara våra hemvärnsförband som ingår i den. Utan där har vi rikshemvärnsstaben och det är här produktionslinjen och inriktning av stridskraften sker. Vi har hemvärnets stridsskola som ligger söder om Stockholm. Och det här utbildar vi chefer, vi utvecklar materiel, vi utvecklar taktik och vi gör utvärderingar och övningsplaneringar. Det sker på HVSS och här har vi också nära samarbetet med MSS, markstridsskolan i armén. Vi har de fyra militärregionerna, en uppe i norr i Boden, vi har en i Skövde, MRV. Vi har en i Kungsängen militärregion mitt och så har vi en i Skåne militärregion syd som ligger utanför P7s område. Alla de här ligger också under rikshemvärnschefen. Sen har vi såklart våra hemvärnsförband. Just nu är de 40 till antalet. Det finns inga planer på att det ska utökas med antal bataljoner just nu utan det är innehållet som vi tittar på. Och i de här 40 bataljonerna så har vi även olika funktionsförband. Det är underrättskompanier, det är våra båtkompanier, vi har GRK-plutoner och så vidare. Sen har vi fantastiska 25 stycken musikkårer som upprätthåller den kulturella delen mot musikarv som är väldigt viktigt också i statsceremoniella sammanhang. Men också i händelse av ofred och krig där den här delen är väldigt viktigt att vi tar hand om våra stupade och så vidare. Så de har en viktig roll att fylla. Sen har jag också ansvarig för samordning och försvarsmakts arbete med frivilligorganisationerna och jag ska inte trampa in här för jag vet att Eva kommer att prata mer om det. Men det är 18 stycken och utifrån de frivilligorganisationerna så får också hemvärnet sina specialister. Allt från bilförare, hundförare och MC-ordnanser med mera. Och där tar vi ungefär 5-6 000 specialister som hamnar i hemvärnets gang. Otroligt viktigt och de är över 300 000 medlemmar och det är ju också en viktig del kopplat till försvarsviljan och folkförankringen. Här en väldigt överskådlig bild över våra hemvärnsbataljoner, hur de är spridda ut i riket och här är det också tydligt att våra uppgifter och det är bevaka, skydda, ytövervakning, störa, försvara och fortsatt motstånd. Så grunden alltid för hemvärnet är skydda och bevaka. Det är de uppgifterna vi har. Och de här siffrorna ser 6, 24, 90. Det är våra beredskapstider. Efter 6 timmar så ska de första enheterna vara vid sin krigsuppgift och lösa uppgifter. Efter 24 timmar ska huvuddelen av förbanden vara på sina krigsuppgifter.
Och vi har 90 dagars uthållighet. Och det här är ju otroligt snabba tider som ni förstår. Och det här är ju den bottenplattan som vi står för. Och det är vi som skapar förutsättningar för att armén, flyget och marinen ska kunna lösa sina uppgifter. Så det här är en viktig komponent i de delarna i hemvärnet. Och förutom de här tiderna då, och det är ju rent kopplat till att det är viktigt att vi är lokalt förankrade och att vi är lokalt rekryterade, och det är det som gör att vi kan ha de här snabba tiderna. Nästa bild här är egentligen samma bild, utan här är mer detaljerat hur vi är utspridda över riket. Att ni ser ju det, våran slogan överallt och alltid, att den stämmer bra på den här bilden. Fokus, nu kommer jag in på lite fokusområden här, och jag har då utsett 4 stycken fokusområden som vi behöver koncentrera oss på de närmsta åren. Och vi börjar med ett, tillväxten. Här behöver vi då i tillväxten få mer soldater. Och ni har ju säkert följt nyheterna att efter den storskaliga invasionen i Ukraina så fick hemvärnet en anstormning av sökande. Vi fick på lite drygt några månader nästan 30 000 ansökningar. Det var vi inte beredda på. Så vi hade lite svårt att omhänderta alla dem med så kort varsel. Och vi har fortfarande lite utmaningar för att klara av tiden för att snabbt få in dem här i förbanden. Huvuddelen av de som sökte har ju varit i storstadsregionerna. Det har ju varit Stockholm, det har varit Göteborg och det har varit Malmö. Och då har vi lite problematik då att uppe i de norra delarna, demografin ser lite annorlunda ut. Då är det lite svårare att få personal. Och då kan man ju tänka så här, som vi gör också i hemmen, att jag kan skapa fler bataljoner här i södra delen av riket. Kan vi sätta in extra kompanier på vissa av hemförbanden och sen i händelse av ofred skicka upp dem till Norrland. Eller för den delen också inre delen av Blekinge och Småland, där vi också ibland haft lite svårare att rekrytera. Men då gör vi ju avkall på det här med 6, 24 och 90. Så det är ju hela tiden en avvägning. Och börjar vi skicka förband från södra delen upp till Norrland, då tappar vi lite kärnan av det här att det är lokalt förankrat och man har lokalkännedom och så vidare. Men det här är en balansgång som vi måste hela tiden titta på, så att här har jag inga klara svar på, men vi behöver se och jobba med den utmaningen hur vi ska lösa den. Och det vi gör nu kopplat till tillväxten är att vi gör något som vi kallar för ett utvecklat utbildningssystem. Och ni som är hemvärnssoldater här inne och ni som är ute i riket och kanske lyssnar på det här, ni vet ju att vi har ju varit lite ibland onödigt fyrkantiga. Att är man till exempel åkare i sitt civila liv, har kört lastbil i 20 år, så kommer man till Försvarsmakten och hemvärnet, ja då behöver man 168 timmar lastbilsutbildning. Och det är ju orimligt, utan där har vi nu sänkt de här till 12 timmar, att den blir anpassad till att man har de militära bestämmelserna och så vidare. Och det är den som är det viktigaste kärnan i vårt utveckla utbildningssystem. Vi tittar också på att bättre ta hand om den civila kompetensen som våra frivilliga har. Den har vi också varit kanske lite sämre på, och det här är en del i tillväxten, att man nyttjar de delarna. Internationalisering. Ja, när jag började som rikshemvärnschef så sa de till mig att det är 3 saker du inte kan göra, Laura, för då kommer du inte sitta så länge i den. Det ena är skicka trupper utomlands. Du kan inte blanda personalkategorier och du får inte byta namn på hemvärnet. Jag har gjort 2 av 3 och jag står här fortfarande. Och med internationaliseringen, det är ju såklart Interflex. Tidigare har ju varit så att hemvärnet ska ju vara i riket, de ska inte vara utanför. Men med det stora trycket som kom på Försvarsmakt, vi ska snabbt tillväxa. Armén ska ju också tillväxa, och armén hade ju uppgiften inledningsvis. Så behöver vi hjälpas åt, och efter samråd med högre chefer och med arméchefen, då sa vi att vi är övertygade att med den kompetensen som finns i hemvärnet med våra instruktörer och så vidare, så kommer vi lösa den uppgiften galant. Och det har vi nu gjort i snart 1 års tid, och vi jobbar vidare på att se hur vi kan fortsätta och stödja
armén är här och hjälpas åt att lösa den uppgiften att utbilda civila ukrainare för att åka till fronten. Väldigt viktigt. Vi ser också nu med att vi är NATO-allierade att det sannolikt kommer behövas lite mer internationalisering. Och jag jobbar väldigt nära med den norska och danska rikshemvärnschefen där vi nu tittar på att hur kan vi passera våra gränser. Där vi har regel, lagar färdiga redan i fredstid för att vi ska kunna hjälpas åt. Vi jobbar också mycket med de baltiska länderna där vi tittar på kurser. Vilka kurser kan vi ha gemensamt och det är på engelska och så vidare. Så att det här pågår ju hela tiden också. Det är internationaliseringen som vi kommer hamna i. Och vi ska också klart för oss att när vi utbildar ukrainare så är det inte bara vi som utbildar dem. De utbildar ju också oss i de här delarna. Vi tar ju med väldigt mycket erfarenheter som vi kan implementera i våra förband och ta lärdom av det. Värdlandsstödet kan ju också nämnas, den är ju uppe i många delar. Det kommer ju också innebära att vi behöver se över att vilka typer av hemvärnsförband kommer vi ha framgent. Att det inte bara är insatskompanier, bevakningskompanier. Vi kanske behöver titta på till exempel rena logistikplutoner. Vi behöver kanske titta på att vi behöver fler trafikplutoner och så vidare. Det är ett pågående arbete i det hela. Professionaliseringen, och det här är ju lite jag var inne på det nu, så att nu måste vi titta på vilka civila kompetenser har våra frivilliga. Hur kan vi nyttja det i hemvärnet så att man får göra rätt saker, att vi inte tar onödig tid av våra soldater utan koncentrera oss på att göra rätt saker den korta tiden vi har inne. Ledarskap är också en del i hela. Det här är oerhört viktigt och vi har ju sett här nu att krigets lagar verkar inte gälla i de krig och oroligheter som speglar ut i världen nu. Dels Ukraina, men vi ser Mellanöstern och med fler länder. Och då blir ju ledarskapet ett av de viktigaste delarna här. Att här gäller att ha koll på sin moraliska kompass. Och det är ingenting man kan slappna av på. Så att den är jätteviktig. Vi vill också förbereda våra chefer på att ta ansvar i händelse av ofred. Så att det här är också ett stort fokusområde. Och hemvärnet har den sista tiden tagit fram olika verktyg på att när vi går igenom värdegrund, uppförandekod, krigets lagar och så vidare. Så att den här jobbar vi starkt med. Vad har hänt sen hemvärnet? Många har kanske en gammal och förlegad bild av hemvärnet. Att ja, det är gamla gubbar och vissa fall tante som står vid någon gryta och ser till att serva de här männen. Då. Och så ser det ju verkligen inte ut. Vi har sänkt medelåldern till 44 år i hemvärnet och det är en stor förändring. Och med det sagt vill jag vara jättetydlig på att vi är inte åldersdiskriminerande utan vi har ju upp till 70 år för att vara i hemvärnet. Och jag tycker det är otroligt viktigt att vi tar hand om kompetensen till de som har nått veteranstatus, det vill säga 70 år, för de har stora erfarenheter, långa erfarenheter som man kan nytta av i hela totalförsvaret. Så den jobbar vi också nu med i hemvärnet, se hur kan vi nyttja all kompetens som finns. Så att det här kräver ju också väldigt mycket av oss. Vi har ju avtalsdagarna är just nu 4 eller 8 dagar, 15 dagar för våra chefer. Och ju mer tekniskt material vi får, desto mer ställer krav på våra hemvärnssoldater och tiden. Och det här är också ett samarbete vi har med armén. För just nu är vi till exempel i LID för att införa drönare. Och våra erfarenheter är ju sånt som vi lämnar över till armén och övriga försvarsmakten. Så det här är viktigt med det nära samarbetet. Och det är inte som tidigare att vi har fått ärva gammal materiell från armén. Utan nu får ju vi viss materiell först utav alla och lägger grunden då. Interflex nämnde jag också här kortfattat att det här är ju en otroligt viktig del. Genom att vi utbildar ukrainare så bidrar vi också till försvaret utav Sverige. Det här var väldigt kortfattat, det är såklart mycket mer man kan berätta om hemvärnet här. Men det som är otroligt viktigt i de här sammanhanget, det är att totalförsvaret, det är vi som gör tillsammans. Hemvärnet är inte en egen entitet eller armé, någonting annat. Och lite som arméchefen har som favorituttryck då, att enskilt så är vi värdelösa. Utan det är ju gemensamt vi måste göra det här. Och en av de viktigaste delarna är också att vi
ska i frivilligorganisationen, att vi informerar och orienterar våra arbetsgivare. För att jag vill påstå att de arbetsgivare som ger ledighet till våra soldater, de får ju också tillbaka någonting till sina olika organisationer för att nyttja de hemvärnssoldater och frivilliga som finns där ute, för de har ju en fantastisk utbildning och erfarenhet som man säkert kan dra nytta av i många av de olika företagen. Och jag tror att där är väl min tid ute just nu, men jag hoppas vi får möjligheter att prata vidare här under. Så att, stort tack. Tack. Vi kommer till det, absolut. Jätteintressant, Laura. Jag funderar lite grann på, du var inne på det på slutet här, men personalen är den viktigaste tillgången, misstänker jag, för hemvärnet. Och du nämnde kort arbetsgivarnas som ger ledet, men jag funderar på, gör man det i tillräcklig utsträckning? Finns det lagförändringar som behöver till? Finns det annat som behöver till här? Eller har du sett att det finns en ändring i inställning till att ge ledigt? Hur ser man på de här frågorna? Ja, det är lite olika. När vi pratar med våra hemvärnssoldater så ser det lite olika ut. Vi kan ta Gotland som ett exempel. När vi hade förmågehöjningen så var det ju fantastiskt stöd vi fick ut arbetsgivarna. Alla gav ju dem ledigt. Och det här var ju under 30 dagar som vi har fått. Och vi ser det också ute att huvuddelen av arbetsgivarna är ju väldigt positiva. Sen är det enstaka ibland som tycker att det blir lite krångligt. Och vi har ju politisk närvaro här och vi har ju pratat och fått möjlighet att vara i utskottet där vi har diskuterat, och där kan man ju titta på att vad mer kan man hjälpa arbetsgivaren med, och det kan ju vara allt ifrån att man kanske får betala mindre i arbetsgivaravgifter om man låter någon hemvärnssoldat och ledig och sånt. Och det här är någonting som våra politiker får diskutera mer, men gemensamt kan ju komma med förslag och idéer. Så jag tror absolut att det finns mer man kan göra, och jag vet också att det finns företag, och nu ska man inte nämna någon för då kör jag väl smygreklam, men det finns faktiskt större företag som bidrar och ger extra betalt till sina hemvärnssoldater för att man inte ska tappa ekonomi, och det tycker jag är fantastiskt. Så det är på egna initiativ så vissa företag gjort det. Och man skulle vilja lyfta upp dem. Gör som det här företaget då. Men jag avhåller mig eftersom det är ett stort företag. Ja. Vi har ett par minuter kvar så vi kan faktiskt ta en publikfråga här. Vi får hålla det kort. Folke Hyme heter det, så att jag är ordförande i SPF Norrmalm. Det är en stor pensionärsförening med 1200 medlemmar här i stan. Mm. Och där har vi ju många äldre som är väldigt pigga. Och då satte du, om jag hörde rätt, 70-årsgräns för hemvärnet. Men har ni funderat på att höja den åldern? Man kan ju bidra med mycket kunskaper. Vi har ju 80-85-åringar till med 90-åringar som är väldigt kunniga och har ju stor erfarenhet. Och det tycker jag hemvärnet skulle ta mera då beakta. Och hur tar man hand om de många äldre med stor sakkunskap? Du har helt rätt, och det är inte hemvärnet som sätter den åldersgränsen, utan det är våra lagar i hur länge man får vara aktiv i Försvarsmakten. Och jag kanske inte var tillräckligt tydlig här, men jag sa det att bara för att vi har sänkt åldern innebär inte att vi är åldersdiskriminerande, utan vi jobbar nu för att titta på just att hur kan vi nyttja våra 70-åringar, för 70 är det nya 50, har vi hört här. Så att vi vill ju gärna ta tillvara på den erfarenheten som finns, utan här finns ju jättemånga arbete som går att göra, så att vi jobbar jättehårt med den. Så verkligen så vill vi ta nytta av de som har kommit upp över 70. Men att vara på stridande enheter, då är det ju väldigt få 70-åringar kanske som platsar där. Men absolut finns många viktiga saker att göra. Tack så jättemycket. Tack. Då ska jag väl hälsa arméchefen Johnny Lindfors upp. Tack så mycket. Då ska vi se. Hörs jag eller? Härligt. Som sagt, jag heter John Lindfors och är arméchef. Och jag har, jag vet inte om jag ska börja med att svara på rikshemvärnschefens ensamma vid värdelösa statement här. Det är helt rätt. Men det jag syftar på, det är att armén har inget egenvärde i sig. Hemvärnet har inget egenvärde i sig, inte flyget, marinen och så vidare heller. Utan tillsammans så har vi en uppgift, och det är att försvara Sverige. Vi är ett redskap för våra politiska ledare att kunna utöva det militära maktmedlet bland andra maktmedel för staten. Och var för sig så
löser vi inte den uppgiften. Armén då? Armén, och hur kan armén stödja hemvärnet? Armén kan stödja hemvärnet genom att bli större och genom att dra våran del av lasset att försvara Sverige. Om man jämför antal fyrkanter och kuvert på kartan här, så såg ni att det var betydligt bättre yttäckning i hemvärnet. Det är det. Och vi löser olika uppgifter. Hemvärnet, nära, snabbt, god lokalkännedom och en enorm kraft i det faktum att ja, men det finns en frivillighet, det finns en lokalkännedom och det finns en väldigt snabb insatstid. De här kuverten, som är några av arméns större enheter, då, de är rörliga. Och de är inte tänkta att verka där de är utritade på kartan just nu. Det är sammansatta förband som har en annan uppgift än hemvärnet. Inte skydda och bevaka, utan anfalla och ta eller återta. Så här har vi sett på oss själva tidigare. Nationellt, fokuserat viktiga områden i de gula cirklarna som är strategiskt utpekade utav våran politiska ledning i samråd med Försvarsmakten. Därför att geografin är viktig. Men det faktum att vi har blivit NATO-medlemmar förändrar perspektivet. Det här är vårt nya perspektiv, inte bara Sverige. Och det innebär för armén att fokuset förflyttas österut i försvarsplaneringen i vissa fall. Vi förväntas bidra med svenska förband österut, norra Finland, Baltikum. Och det här innebär ju att hemvärnets roll blir ännu viktigare. Militärregionernas roll är redan nu central för armén också. För i fredstid och i grundoperationsplanen, då är det militärregionerna som leder arméns förband när vi genomför verksamhet och operationer i Sverige. Så det symbiotiska förhållandet, det finns redan där. Men det faktum att den alldeles för lilla armén fokuseras ännu längre österut. Ja, men det innebär att hemvärnets roll blir ännu viktigare. Och det uppstår gap. Som jag hoppas att vi kan fylla igenom med andra politiska initiativ och en förhoppningsvis kanske större armé och ett återskapande av territorialförsvaret. Men det är ett annat kapitel. Sammanhanget för hemvärnet och armén i NATO-perspektivet då, där det står close här på bilden mitt i den östra gränsen för NATO egentligen. Det är där vi tror att markstriderna kommer att ske. För luft och sjö så ser det annorlunda ut. Men där det står rear i Sverige här, eller deep på Sverige, så står det motsvarande i Ryssland där. Vårat bakre område, det är ju Rysslands djupområde. Och vad vill vi göra på Rysslands djupområde? Jo, vi vill ställa till så mycket elände som möjligt om det blir krig. Om vi eller NATO blir angripna av Ryssland, ja, men då vill vi angripa dem på djupet. Precis som Ukraina försöker göra nu. Men det innebär ju även för oss att vi är Rysslands djup. Det är den hotbilden som armén och hemvärnet, flygvapnet och marinen ska möta. Det vill säga långräckvidd bekämpning, små enheter som försöker ställa till elände i landet, subversion, sabotage och så vidare. Det perspektivet behöver vi ha, och det innebär att de förband som ska verka i Sverige, ja, de måste dimensioneras mot det hotet. Fältarmén, om man nu ska flytta den och kriga österut, ja, då ska den dimensioneras för ett annat hot. Markdomänen då, i Sverige, för Sverige är ju därför vi finns. Det är ju därför vi har ett försvar, för att försvara vårt sätt att leva och våran värdegrund och våra demokratiska rättigheter. Där sitter markdomänen ihop, och den är beroende av inte bara vi som knatar runt på marken, utan vi har ett enormt starkt beroende av havet, flöden,
allt vi konsumerar, allt vi har på oss, det stannar om inte flödena fungerar. Marinen är extremt viktig. Luften, lufthavet och rymden. Utan rymd, utan satelliter så upphör tid bland annat att fungera. Våran centraliserade tid som vi är helt beroende av för kassasystem, bankomater, GPS och så vidare. Vi har ett vägnät i Sverige som är superintressant för NATO. Alla som har åkt genom Norge vet att det är fjordar, krångligt, svårt att transportera sig. Och vi är landlinjen till Finland. Om man nu ska strida i Finland. Vi har ett järnvägsnät. En ganska gammal bild från 30-talet. Men det här järnvägsnätet är också superviktigt och superintressant. Allt det här behöver skyddas. Både till land, till havs, i luften och i de olika domänerna, cyberdomänen och rymddomänen också. Och det är det jag menar med att ja, men vi står oss slätt om vi tittar i sugrör och börjar konkurrera med varandra. Vi har ett gemensamt mål. Det är att försvara Sverige och ömsesidigt förstärka varandra. Och hemvärnet och armén, vi har ett symbiotiskt förhållande. Vi har ett personalflöde som är helt oumbärligt. Rikshemvärnschefen har ett behov av att arméns personal flödar in och ut i hemvärnet. Och vi har ett behov av att hemvärnets personal stödjer och flödar in och ut i armén. Interflex är ett utmärkt exempel på det. Där hemvärnet kliver fram, tar ett initiativ för att lätta på trycket när armén hade uppgiften att utbilda ukrainska mekaniserade förband. Och tillsammans så kunde vi dubblera effekten i stödet till Ukraina. Och hemvärnet löser det här otroligt bra. Med guldkant och hedersomnämnanden från Storbritannien över tid. Så det är någonting vi verkligen ska vara stolta över. Och den kraften som finns, den är vår skyldighet att nyttja för att gemensamt försvara Sverige. Så där tänkte jag sluta faktiskt. Om jag ska lägga till någonting till mig själv möjligen, så det som rikshemvärnschefen också nämner avseende ny materiel. Även där har vi ett symbiotiskt förhållande där jag anskaffar materielen helt enkelt. Men vi jobbar ihop där hemvärnet talar om ja, vad behöver vi, när behöver vi det. Och sen mejslar vi in det där i en alldeles för trång budget och en krånglig upphandlingsprocess. Och ibland kommer det materiell. och nu händer det faktiskt på riktigt. Så det är fantastiskt tillfredsställande att se drönare, moderna sikten, IRV-sikten och så vidare faktiskt bli levererade. Just det. Förlåt. Ledsen David. En till grej som Laura redan har beskrivit genom kuvertbilden. Hemvärnet finns ju där befolkningen finns. Det här är SCBs karta över vart befolkningen i Sverige finns. Där går det ju att exploatera hemvärnet och verkligen nyttja kraften. Där det är vita fläckar på kartan här eller blåa fläckar. Ja, men det är dit vi måste plikta personal. Det är där vi behöver ha förband som kan flyttas dit. Där det finns stor befolkningsdensitet. Ja, men där har vi en väldigt stor kraft med människor som vill hjälpa till. Och vill ta ansvaret och faktiskt försvara vårt land. Så det är också ett perspektiv på hur vi behöver lägga pusslet. Ja, där det är vitt på kartan, där kanske armén behöver ha ett större fotavtryck. Och där det är väldigt rött på kartan, ja, där kanske hemvärnet kan ta ett större ansvar. Då, nu hoppas jag det står slut där. Tack så jättemycket. På näst sista bilden så pratade du om integrationen mellan hemvärnet och armén och hur det hade i Interflex hade funkat sömlöst.
Finns det utmaningar här mellan hemvärnet och armén och strukturen med att infoga då volontärbaserade engagerade personer i arméns reguljära styrkor? Nej, men det, jag menar, vi har ju volontärbaserade så som är helt frivilliga. Ja, det finns det, för därför att vi har inga sådana avtal, utan det är hemvärnet som har det. Däremot så har vi ju anställningsförhållandet tidvis anställd, som är liksom, ja, väldigt likt ett hemvärnsavtal, fast med ambitionen att tjänstgöra mer och dessutom kunna tjänstgöra utanför rikets gränser. Och där börjar det här börjar smälta ihop lite grann. Där försöken med en inflyttad hemvärnsstyrka uppe i norra Sverige. Det är väldigt, väldigt likt det tidvis anställda förbandet. Det är väldigt svårt att separera eller liksom se skillnad på det egentligen. Så där är det väl liksom på väg att smälta ihop på något sätt. Och det är nog en konsekvens av att, ja, men det var vitt på kartan eller väldigt ljusblått på kartan. Då behöver man göra något annat. Men rent alltså ideologiskt, nej, det finns inga problem alls. Vi har samma målsättning och samma värdegrund och samma mål och samma problem vi ska lösa. Så där ser jag liksom inga problem. Utan snarare skulle jag vilja säga att det är direkt skadligt när man för retoriken att hemvärnet och armén på något sätt konkurrerar med varandra. Det är en då är man fel ute och ute på en farlig väg, skulle jag säga. Du var också inne på och pratade materiell, besvärliga upphandlingsprocesser och annat. Vi har ju sett i det som sker nu i Ukraina att kvantitet också är en kvalitet i många hänseenden. Hur fungerar det nu för armén med att få materiell och så där? Man hör ju om väldigt långa beställningstider och annat. Är det svårt eller går det att fylla på lagren? Nej, men det är jättesvårt och tar jättelång tid. Det är alla vill köpa krigsmateriel på marknaden just nu. Ammunitionstillverkningen är underdimensionerad i Europa, det har ni läst om. Krigsmateriel överhuvudtaget, så är väl liksom ledtiden att beställer man någonting idag, ja, då levereras det bortåt 2030. Det är den industriella kapacitet som finns just nu. Sen nästa problem, det är ju att det faktum att vi gör enorma satsningar i Sverige på försvaret avseende budgetökningar och så vidare. Men de äts upp av det faktum att köpkraften minskar. En artillerigranat som kostade $200 för 2022, ja, den kostar $800 nu. Ett stridsfordon som kostade 70 miljoner före kriget, ja, det kostar 150 miljoner nu. Och det är ju ett hyfsat besvärligt läge. En avslutande fråga. Jag funderar på, ser du något behov av att ändra den organisatoriskt, hur armén och hemvärnet förhållande till varandra? Finns det något värde i att föra dem närmare varandra organisatoriskt, eller har man en bra struktur idag? Ja, men om jag fick önska så skulle vi föras närmare. Och det som jag säger är att militärregionerna redan leder armén till vardags när vi genomför operationen. Det i sig är ju ett bevis på att, ja, men det finns anledning att få det här att smälta ihop. Det andra stora argumentet, det är personalförsörjningen. Där vi just nu liksom köper och säljer hos varann istället för att ha en gemensam plan. Det är dumt och dåligt. Stort tack, arméchefen. Stort tack. Med det så vill jag välkomna Lars Olsson upp, rådsekreterare i Rikshemvärnet. Så, då ska vi se. Då kan vi ta nästa. Ja, jag och teknik. Som sagt var, mitt uppdrag är här att berätta om medinflytandets styrka och besvara frågan medinflytandets styrka. Och varför finns det med hemvärnets medinflytande?
Ja, det handlar om en gammal historisk tradition sedan det startade. Man ville ha något nytt, man ville ha en folkförankring, man ville ha en folkrörelse. Man ville ha ett förtroende för de chefer som fanns i hemvärnet och förtroende för hemvärnssoldaterna ute i bygderna. Det är också så att man har ju valt försvarsmakten att personalförsörja ungefär 50% med frivilliga. Det betyder också att de frivilliga behöver någonstans bli sedda och lyssnade på och kunna påverka sina förhållanden. Och det finns, måste finnas då naturligtvis ett ställe där man har en återkoppling mellan dessa frivilliga hemvärnssoldater och försvarsmakten och hemvärnsförbanden. Det ska bidra till en förmågeutveckling och en förmågehöjning. Alltså skapa de villkoren att en förmågehöjning och höjning kan skapas. Och vad är det vi lutar oss på då? Ja, det är en hemvärnsförordning. 8 §. Hemvärnets medinflytande utvecklas och drivs av de förtroendevalda. Det kan man säga är vår portalparagraf. Det är ungefär som grundlagens 1 §. Makten utgår från folket. Försvarsmakten har tyckt att det här är så viktigt så att man har gjort en föreskrift hur det här ska fungera, vad det ska omfatta. Och det ska omfatta det som är i de gröna rutorna. I stort sett kan man säga allt utom krigsuppgifterna. Om inte operativ chef på högkvarteret säger att jag vill ha rikssammansrådets åsikt hur det här ska lösas. Vad tycker ni? Då ställer han en fråga. Men annars är så att säga krigsuppgifterna det som ligger utanför medinflytandet. Och det är de författningsmässiga grunderna. Men vad är då de vetenskapliga grunderna till varför behövs medinflytandet? Det fanns ju en forskare på FOI, hette det väl inte då på den tiden, men numera heter det så, som hette Ben Shalit. Någon som känner till honom. Han forskade mycket varför strider soldaten. Och han tittade mycket, han kom ju från Israel och israeliska försvaret. Och tittade på deras, varför strider soldaten? Och han konstaterar, om soldaten förstår vad som sker, om den känner att det angår mig och kan jag göra någonting åt det, då inträffar människans handlingsförmåga. Alltså jag går ut i krig, jag går ut i strid. Och det här är i princip någonting som medinflytandet jobbar med i de olika råden som finns på de olika nivåerna. Att besvara de här frågorna jakande. Förstår jag vad som sker? Ja, jag kan förklara det ut till soldaterna via de förtroendepersonerna som finns. Angår det mig? Ja, jag blir sedd och lyssnad på. Jag kan påverka det här. Jag är med och bestämmer eller jag är med och påverkar det. Kan jag göra någonting åt det? Ja, det kan jag. Jag kan lämna förbättringsförslag eller säga att så här tycker jag och så vidare. Och blir det ja på de frågorna, då blir det också starkare förband. Bättre förbandsanda, hemvärnsanda. Nästa vetenskapliga som vi tar stöd av, det är ju krigsförmågans 3 samverkande faktorer. Fysiska, konceptuella, moraliska. Där den moraliska faktorn handlar om vilja, mod, tålighet, anda, ledarskap, utbildning, övning, träning och etik. Det är drivkrafterna som påverkar individen och gruppens förmåga att lösa sina uppgifter. Och det vill jag påstå, det är vad medinflytande handlar om. Om ni kommer ihåg första bilden, var allting man kan, så att säga, vilka frågor som kan tas upp inom medinflytande, vilka områden som har försvarsmakten har pekat ut. Det här har medinflytandet en rätt att yttra sig om. Det
Det betyder också att varje chef i hemvärnet har ett råd för troendepersoner. Från plutonchefen och upp till rikshemvärnschefen så finns det ett råd där man kan framföra den frivilliga åsikter. En medelålder på 44 år, det betyder att man har familjer. Man har skapat mycket av sin civila verksamhet, sysselsättning och så vidare. Skapa den stabiliteten, ta hand om den civilmilitära kompetensen som finns. Och det här templet, det finns ju en treenighet i hemvärnet, i de frivilliga krigsförbanden hemvärnet. Det är familjen, civil sysselsättning och hemvärn. De tre måste vara i balans. Om det här, någon av de här två tar överhand, ja då faller stapeln eller pelaren hemvärn. Tar hemvärnet överhand, ja då kanske Gud förbjuder familjepelaren börja falla. Eller och så vidare. En fråga till rikshemvärnschefen var ju arbetsgivarens förmåga att ge ledighet till exempel. Den civila sysselsättningen. Hur påverkar? Och det måste finnas en balans i det här. Och där medinflytande måste vara med och säga att den balansen måste finnas. Nu tar vi ut för mycket så att de här två pelarna börjar urgröpas. Ja, då måste vi ju justera kranarna inom hemvärnsförbanden så att hela tiden den pelaren står stark. Och jag vill påstå att vi står på en stabil grund. De här tre pelarna och krigsförbandet står på en stabil grund av krigsförmåga, moraliska faktorn, människans handlingsförmåga, Ben Shalit, frivilligheten, den klassiska frivilligheten. Det är personer som alltså har tagit ett aktivt val att bli hemvärnssoldater utan ett anställningsförhållande och löneförhållande med Försvarsmakten. En klassisk frivillighet. Övriga har ju frivilligt så att säga tagit ett jobb. 7-16 dygnet runt med en lön och löneförhållande, anställningsförhållande på ett helt annat sätt. Civilmilitär kompetens, som rikshemvärnschefen var inne på. Hemvärnsförordningen, alltså regeringen har sagt så här ska det fungera. Försvarsmaktens föreskrifter och så vidare, direktiv hemvärn. Den här stabila grunden gör att krigsförbandet står stadigt och medinflytandet. Om ni undrar så är det ju inte ett H som är i vapnet. Det är två pelare med en bro emellan. Den ena pelaren står för krigsduglighet och den andra för frivillighet. Det här är grunden. Treenigheten skapar krigsförbandet. Krigsduglighet och frivillighet. Och för en humanist att ge sig in nu här och försöka få ihop en syntes så tog jag och bröt mot mig själv och gjort något sån här akademisk civilingenjörslösning. Vad tusen är då de här bilderna jag har visat? Vad är medinflytande styrka? Ja, det är den frivilliga hemvärnssoldaten. 45% av Försvarsmakten cirkus, 50%. Bli sedda och lyssnade på civilmilitär kompetens. Man har en civil bakgrund som man kan medföra in i hemvärnet eller Försvarsmakten. Och man har militär bakgrund, utbildning som man kan kombinera. En otrolig styrka. Hemvärnsförordningen. Alltså vi har en förordning som vi har en styrka i. Det är så här det ska gå till och det ska genomföras. En chef som inte följer det bryter mot en förordning. Geografisk spridning som chefen armén var inne på. Det har ju politikerna valt 40 bataljoner över hela Sverige. Ska spegla befolkningen.
krigsförings moraliska faktor som sagt var. Viljan att ställa upp, delta i övningarna, modet att se till när det blir verklighet eller till och med under fredstid. Att åka utomlands på Interflex till exempel. Tåligheten, andan, ledarskapet, utbildningen, övningar, träning och etik. Det blev min syntes av vad är medinflytandets styrka. Och det skapar för motståndaren farligare krigsförband överallt, alltid. Och därmed säger jag precis som rikssamhällschefen, min tid är nu ute. Jätteintressant. Jag funderar på, finns det några konkreta exempel på framgångsrika initiativ som drivs fram genom medinflytande systemet som har lett till konkreta förbättringar i hemvärnet? Ja, det närmaste jag kan tänka på det är det som sker nästa vecka den 17 april. Uniform på jobbet dagen. Det tog i sin början i motion till ett rikshemvärnsting. Där en hemvärnssoldat hade fått inspiration ifrån de frivilliga reservofficerarna i England eller Storbritannien. Det är den mest synliga och den som jag snabbt här kan visa upp så att säga. Rent generellt kan man säga om motioner. När vi tittar från 2009 fram till 2021 så tar det ungefär 4-5 år i processerna. Men 80-90% av motionernas andemening blir faktiskt genomförda. Men det tar 4-5 år, precis som cheferna Marien säger. De här processerna vi är fast i, de tar den tiden. Så att, och sen, det viktiga här är att man använder rådet som ett beredningsforum. Alltså jag som bataljonschef, när jag var bataljonschef i Skåne, sa jag alltid att jag hade tre beredningsdelar. Jag hade mina DUC, mina direkt underställda chefer. Jag hade min stab som beredde ärendet. Men sen kunde jag gå upp till mitt bataljonsråd och säga, vad tycker ni? Och faktiskt få en helt annan tredje förankrad åsikt. Och jag kunde också förklara varför blev det så här. Och fick råd på hur jag skulle genomföra det. Så den dialogen är ju jätteviktig. Den ödmjukheten att lyssna och ta till sig. Så det är där arbetet, hur det påverkas och hur man påverkas kommer fram. Vi rundar av med en kort publikfråga här. John Fritz, Sjövärnskåren. Ja, det här du har berättat om, hur förhåller det sig till frivilliga försvarsorganisationer? Jag såg inte det någonstans. Jag håller på att säga, jag förstår inte frågan. Nej, alltså det är så här. Att det fanns ett gammalt arv fram till 2002. Då hade man ju frivilliga försvarsorganisationer stöd i hemvärnet. Alltså det fanns ju ett begrepp som heter A- och B-personal. Och det bekämpar vi faktiskt via motioner. Vi ville ha ett hemvärn, ett lag. Ett lag levererar, precis som chefen armén säger. Vi har alla samma uppgift egentligen. Se till att Sverige är försvarat och håller sig fritt och demokratiskt. Och då blev det inom medinflytandet att alla är hemvärnssoldater. Och hemvärnssoldaterna har olika bakgrund. Vissa kommer från GU, vissa kommer från frivilliga försvarsorganisationer och så vidare. Men de bidrar som hemvärnssoldater till hemvärnsförbandets bästa. Så på det sättet får vi med så att säga FFO:erna i det här. Alltså frivilliga försvarsorganisationer. Tack så jättemycket Lars Olsson, rådsekreterare i Rikshemvärnet. Med det så välkomnar jag Eva Blomqvist upp, generalsekreterare för Sveriges Bilkårers Riksförbund. Tack så mycket.
börja med att tacka för möjligheten att få bidra med perspektiv från de frivilliga försvarsorganisationerna i sammanhanget. Och också tacka för era anföranden som möjligtvis också att det här kanske blir från ett annat håll då, tänker jag. Och det är väl, det här visar väl verkligen, tänker jag, styrkan att ni samlar de här olika perspektiven runt de här frågorna om hemvärnet i omdaning under den där rubriken. Då. Jag ska ta mig friheten och börja lite vidare innan jag kommer in på hemvärnet, tror jag. Att de frivilliga försvarsorganisationernas engagemang för hemvärnet och försvarsmakten är oomtvistat. Det där har vi hållit på med i decennier tillbaka. Så ingen behöver tvivla på att vårt ansvarstagande och vårt engagemang för att vara med att personalförsörja hemvärnet och andra frivilliga delar i försvarsmakten är väl befäst. Det där finns i vårt DNA, skulle jag säga, i alla de frivilliga försvarsorganisationerna. Det är klart att det där blir jättetydligt nu och där det är så mycket strålkastarljus på det militära men också det civila försvaret i totalförsvarsperspektiv. Där många människor vill engagera sig utifrån det förändrade säkerhetsläget. Men då tycker jag att man också ska komma ihåg att om vi pratar om de två senaste åren där det där intresset för oss och för engagemanget för de här frågorna har fullständigt exploderats, så har ju vi stått stadigt även i fredstid och fortsatt göra vårt uppdrag att prata försvarsvilja, att prata och bidra till folkförankring genom att berätta om hur ett engagemang för de här frågorna kan se ut. Och det säger väl någonting om det där DNA då. De frivilliga försvarsorganisationerna, vi är 18 stycken. Vi är styrda av en särskild förordning. Lars pratar ju väldigt mycket och utgår från hemvärnsförordningen, men det finns ju också en förordning om frivillig försvarsverksamhet som är lite bredare. Men i den ingår vårt uppdrag mot hemvärnet. Den i korthet så är ju den tre punkter, kan man säga. Den är att rekrytera, att utbilda till totalförsvaret, men den handlar också om att bidra med försvarsupplysning till allmänheten. Och att vi som organisationer, rikshemvärnschefen beskrev oss ju som 300 000 medlemmar, att vi är en viktig del av den där folkförankringen och att bidra till försvarsviljan, det tror jag alla förstår. Och det där tydliggörs ju väldigt tydligt också i de förväntningar och de beslut som politiken fattar. Och där vi kan läsa i försvarsbeslut och i försvarsberedningens rapporter och så vidare över hur stor betydelse vårt arbete har för den där folkförankringen. Som är helt avgörande för det vi ser är så otroligt viktigt i Ukraina-kriget nu. Hur att förankringen är stark, att vi tillsammans står upp för att försvara Sverige. Det som också arméchefen ger så tydligt uttryck för. Och då tänker jag att det där uppdraget, den där tredje punkten i den här förordningen om frivillig försvarsverksamhet som handlar om försvarsupplysningen och vårt uppdrag om det, är ju, det sätter verkligen liksom fingret på det där, den förväntan som jag tänker att politiken har på oss att vi ska bidra med. Och då är ju vårt uppdrag mot totalförsvaret brett. Då är ju liksom hemvärnet en del i det där, men uppdraget för oss är ju ändå bredare. Och konkret så tar väl det där sig sådana uttryck att vi på lokal nivå, för vi har ju också hygglig spridning, ungefär som de 40 hemvärnsbataljonerna finns över hela ytan, så finns ju våra lokala avdelningar, våra lokala kårer och så vidare i de 18 organisationerna över hela landet och har bra yttäckning. Och då är det ju våra ideellt engagerade medlemmar som står där ute på torget eller vid köpcentret eller på mässan eller på arbetsplatsen, pratar om och berättar om hur viktigt det är att engagera sig för ett säkrare Sverige. Att engagera sig, som kan kanaliseras som ett engagemang i hemvärnet eller i ett engagemang att bidra på något annat sätt i totalförsvaret med en befattning i det civila försvaret eller att helt enkelt vara engagerad i en frivillig försvarsorganisation. Och det där uppdraget att stå där lokalt och göra det där, det är ju den första punkten i frivilligförordningen, att bidra med rekryteringen till totalförsvaret. Och då tänker jag också att det som är det fina med frivilliga försvarsorganisationer, det är ju att vi lite mer än hemvärnet faktiskt kan servera en hel palett av engagemangsmöjligheter att bidra till
det säkrare Sverige. Där en jätteviktig pusselbit och ett väldigt viktigt bidrag kan vara ett engagemang i hemvärnet, att ta på sig en befattning i hemvärnet, att utbilda sig och finnas där. Men det finns några andra också då. Vi är ju som organisationer, som frivilliga försvarsorganisationer och hemvärnet, vi är ju lite olika djur i den här djurparken, eller hur jag ska uttrycka mig. Vi har olika uppgifter och roller som inte står i någon som helst liksom, konkurrens till varandra, utan är en väldigt viktig komplement till varandra. Och då tänker jag att Folk och Försvar har ju fångat det där genom att det är viktigt att ha med alla de där perspektiven på ett sånt här seminarium, att vi står och belyser de här olika delarna. Hemvärnet är ju faktiskt, om man ska vara lite formell, det är ju en del utav myndigheten Försvarsmakten. Och de frivilliga försvarsorganisationerna är ju en del av civilsamhället. Vi är ju medlemsstyrda, även om vi också har en förordning att förhålla oss till. Det där är väldigt olika, om man ska vara formell, olika roller och uppgifter. Men det finns inget problem med det där. Vi förstår det, vi som jobbar med det där. Och vi förstår att vi har olika uppgifter i det där och att det finns en styrka i det där när vi ska skapa och göra de här sakerna tillsammans. Och bilkåren och de flesta andra av de frivilliga försvarsorganisationerna har ju på ett sätt samma formella roll mot en rad andra civila myndigheter som vi också levererar, ju ett jättedåligt ord i det här sammanhanget, men personal till då, genom att rekrytera och utbilda till andras krigsorganisationer än bara hemvärnet. Och med det blir ju vi en väldigt tydlig länk mellan civilsamhället, allmänheten och myndigheter. Och det tror jag också att politiken förväntar sig att vi ska vara. Att vi ska vara den där länken som binder ihop det där. Idag så bemannar de frivilliga försvarsorganisationerna lite drygt 6000 befattningar i hemvärnets krigsorganisation. Laura var inne på det. De så kallade specialistbefattningarna. Det är fordonsförare, det är MC-ordnanser, det är sjukvårdare, kockar, sambandspersonal, hundförare, stabsassistenter och en rad andra specialistkompetenser. Och vårt ansvar är ju att rekrytera de här människorna och att utbilda dem så att de uppfyller de kraven på kompetens som rikshemvärnschefen har beställt, som behövs i krigsorganisationen. Och det här är ju en kvalificerad kompetens. Det är en kvalificerad kompetens för bandvagnsförare eller sjukvårdare eller så, som är helt avgörande för krigsförbanden. Där den där pusselbiten som kommer ifrån oss är viktig då. Det kräver en kvalificerad kompetens, kräver en kvalificerad utbildning som ju också de frivilliga försvarsorganisationerna levererar med stöd av Försvarsmakten. Vi är 13 eller möjligen 14. Jag kollar lite och får lite hjälp här. Utav de 18 som levererar personal till hemvärnets krigsorganisation. Som ju då är en del av personalförsörjningen. Och dessutom är det så att instruktörerna som levererar den här kvalificerade utbildningen, de finns ju också i våra led. De är ju också engagerade medlemmar i bilkåren och försvarsutbildarna och lottakåren och frivilliga motorcykelkåren och så vidare. De är också rekryterade och utbildade från våra led, men också kvalitetssäkra av Försvarsmakten för att kunna utföra den uppgiften att utbilda den där kvalificerade personalen. Och jag kommer att tänka på en grej när jag satt och lyssnade på det där med hur viktiga de där arbetsgivarna är som rikshemvärnschefen var inne på. Jag tror också att det där är jätteviktigt. Jag ser också en förändring över tid, att arbetsgivare har blivit mer positiva till den här typen av engagemang. Att utbilda sig för befattningar i totalförsvaret, att släppa sin medarbetare för att ge möjlighet. Och att det där blir ett påtagligt bidrag, även om inte jag som arbetsgivare bidrar i totalförsvaret, så blir mitt bidrag att ge tjänstledigt till den här medarbetaren. Det blir också ett sätt att bidra till det här i den här kedjan. Och det där tycker jag att vi behöver hjälpas åt att synliggöra. Att det där är viktigt. Och det är möjligt att det behövs politiska initiativ för att underlätta det där ändå mera. Jag vet inte, kanske. Men det viktigaste frågan är ju attityden. För även om man kan slå paragrafer i huvudet på sin chef, så ska man ju ha en relation med sin arbetsgivare även när man inte är på övning med hemvärnet eller på utbildning för hemvärnet.
Så att det bästa är väl om man är överens och att vi har en attityd hos arbetsgivare över att det här är ett viktigt bidrag som jag gör. Och då ett exempel är att bilkåren vi gör sedan flera år tillbaka, så skickar vi med våra medlemmar som har gått blir färdiga med sin utbildning. Då skickar vi med dem ett brev som heter brev till chefen. Det här ska du ge till din chef när du kommer hem. Och det där brevet, det står det, det är egentligen ett tack. Det skriver vi. Tack så mycket för att du har släppt in medarbetare och går på kurs hos oss i 3 veckor och utbildat sig till bandvagnsförare. Vi fattar att inte du behöver en bandvagnsförare i din organisation. Men vi tror att du på köpet får en medarbetare som är, har utvecklats i att samarbeta, lösa problem och tänker på andra sätt som du har nytta av i din organisation. Men framförallt har du bidragit till ett säkrare Sverige genom att ge den här möjligheten. Och det där kan vi bli duktigare på, tror jag. Från alla möjliga håll. Att tacka och uppmärksamma att det där spelar roll liksom, i den där helheten också. Och nu lite grann mer om framtid då, och utmaningar om konkret mot hemvärdet. Då. Det finns utmaningar i det här, självklart. Rikshemvärnschefen gjorde en lista på de här prioriterade fokusområdena. Det är klart att inom ramen för varje sånt här fokusområde så finns det en mängd saker som inte är på plats nu, som vi behöver liksom hjälpas åt och lägga räls för att kunna köra på, och utmaningar. Och rubriken för själva seminariet om omdaning visar väl det där liksom, över när saker förändras runt omkring oss, så måste vi vara beredda att förändra och anpassa och se att, och förstå att gårdagens metoder inte kommer vara de som bär framåt. Och på den där resan tror jag att alla vill egentligen vara med, och vi behöver liksom sitta tillsammans runt borden och knäcka nötterna tillsammans för att komma på de där bästa lösningarna. Och då är det väldigt hälsosamt och friskt, tror jag, att använda olika perspektiv på det där för att hitta de bästa nötknäckarna där. Vi har en kontinuerlig dialog med rikshemvärnschefen och staben där om de här utmaningarna och hur vi som organisationer kan bidra i det där för att vara med och knäcka de där nötterna. Så att vi, och hur vi på bästa sätt liksom även framåt, på samma sätt som vi har gjort decennier bakåt, kan fortsätta stödja med personalförsörjning, med kompetens och med människor i hemvärnets krigsorganisation. Och ska jag peka på avslutningsvis på några konkreta punkter som vi tycker känns särskilt angelägna, och där jag tror att vi skulle kunna vara med och bidra ännu mer kanske, så en del tangerar de där fokusområdena förstås, men ett är det här att behålla personal i hemvärnet. Det är klart att om varje människa i hemvärnet som är engagerad stannar 1 år längre, så betyder ju det på aggregerad nivå en enorm styrka. Det där kan handla om att den enskilde får upplevelsen av relevant övningsverksamhet, av kontinuerlig kompetensutveckling och så, men också om kultur och ledarskap. Hur man blir bemött och hur man trivs och vill jag vara i det här sammanhanget. Och Laura beskrev det där ledarskap som jätteviktigt, utifrån att vi måste rusta människor med den moraliska kompassen. Det tänker jag spelar också roll för det där behålla perspektivet i hemvärnet, den moraliska kompassen. Jämställdhet är ett annat område, tänker jag. Vi behöver rekrytera och utbilda fler kvinnor till hemvärnet. Det är en förhållandevis liten andel som är kvinnor i hemvärnet idag. Och ett starkare och som optimerat hemvärn, det är mer jämställt, tror jag. Att ta tillvara mera, ett mer jämställt hemvärn kommer att bli ännu bättre och ändå starkare. Ny materiel har både arméchefen och rikshemvärnschefen varit inne på. Det kommer att kräva nya anpassade utbildningar på andra sätt. Det kommer att kräva att vi kompetensutvecklar våra instruktörer som kan omhänderta de där behoven på att utbilda på nya saker. NATO förstås, ska jag säga. Vi har inte pratat så mycket NATO här, men det är klart att det också kommer att leda till förmodligen till förändrade eller nya uppgifter, säkert kopplat till värdlandsstöd. Laura var inne på det där med logistikenheter till exempel i framtiden i hemvärnet. Vem vet? Och jag tror att liksom, våra medlemmar i de frivilliga försvarsorganisationerna, de står ju mitt i den där hemvärnsmyllan och kan fånga upp det där. De är ju antingen aktiva soldater eller instruktörer i det där då. Och allra sist så skulle jag säga att den är det, att ta tillvara det stora intresse som finns. Att smida medan järnet är varmt och inte tappa bort engagemanget.
Engagemang, det är ingenting som går att ordersätta eller beställa. Engagemang, det får man bara om folk har lust att vara med. Det där tror jag att vi som organisationer kan allt om, drivkrafterna för frivilligt engagemang. Det där har vi hållit på med i 100 år. Och det bygger hela vår verksamhetsidé på. Och då kan det vara att handla om att sänka trösklar. Och det handlar inte om alla trösklar, men rätt trösklar ska sänkas. Det är klart att vi inte ska in folk som inte duger för säkerhetsprövning i hemvärnet. Men att göra saker snabbt, att ta tillvara ett engagemang, att hitta flexibla former för hur man utbildas och tar tillvara sin civila kompetens och allt det där för att kunna komma in och bidra. Det är ett par exempel på hur man kan ta tillvara engagemang, tror jag. Tack så mycket. Jag tänkte bara kort plocka upp en tråd som du lämnade där. Det var NATO. Hur skulle du säga att de frivilliga försvarsorganisationerna och ert arbete förändras i och med Sveriges NATO-medlemskap? Ja, jag tror inte att det där är färdigt, att vi liksom, att det är klart. Men jag tänker att det, om man tittar utifrån frivilligförordningen, så finns det väl både det som handlar om försvarsupplysning, att vi rimligen skulle kunna vara med och ta ett större ansvar, som handlar om att om information om oss i ett nytt, att vara NATO-allierade då, vad det betyder jämfört med hur det har varit förut. Det är väl ett exempel. Det andra är väl om vi går i en riktning över att det är nya kompetenser, nya typer av förband och förmågor som ska till exempel i hemvärnet, hur vi kan vara med och rekrytera och utbilda till det. Lauras exempel om logistik och transport, fler trafikplutoner nämnde du ju som ett exempel. Det är ju också ett exempel, så att säga. Tack så jättemycket, Eva. Med det så vill jag välkomna Alexandra Anstrell, Moderaterna, och Lena Johansson, Socialdemokraterna, upp på scenen. Och för transparensens skull kanske, Alexandra, så ska jag bara nämna att du också är ledamot av Rikshemvärnsrådet. Visst stämmer det? Det stämmer jättebra. Jag har fått förmånen att vara regeringens representant. Så det är jättespännande. Ja, kul. Kul att ni är här. Tack. Lena, skulle du vilja inleda med ett par tre minuters reflektion utifrån dina perspektiv om det vi har hört idag? Ja, nej men jag tänker så här. Vi har en fantastisk resurs i vårat fantastiska hemvärn och frivilligorganisationerna. Även armén. Vi har en... Vi är ju i en tid av gråzonsproblematik. Vi har ofred runt hörnet och krig. Så att det är klart att vi som nation också ända egentligen sedan 2014 har rustat och börjat upprustningen av vårt försvar. Vi har under ända sedan Kreml egentligen haft infört värnplikten, vi har ökat anslagen, men och det är ju efter att anfallskriget mot Ukraina, så har vi också hört att vårat hemvärn och den frivilliga delen av Sverige har strömmat till, och 30 000 tror jag det var som ansökte om att få göra en insats via hemvärnet. Det är fantastiskt. Sen finns det också, jag hör ju och har träffat många inom både frivilligorganisationer, samhälle och företag också, som vill mycket mera. Och man ser behovet av att rusta vår försvarsförmåga. Det jag så här spontant tänker på, det är ju det som Laura var inne på. Det här med personalförsörjningen. Att vi behöver både attrahera, rekrytera, behålla och utveckla hemvärnspersonal. Och det kan man göra på olika sätt. Jag vet att man gör ett fantastiskt jobb nu. Jag vet också att man behöver, för att på kort och lång sikt öka försvarsförmågan inom hemvärnet, så behöver man fler övningstimmar, man behöver mer frekvent övning, och man behöver en reformering säkert också av ersättningssystemet. Det är min uppfattning. Adekvat material,
absolut, som är i både modernt och... Men det sätter ju också, precis som Laura var inne på, sätter ju också fingret på att man behöver utbilda sig inom ny teknik och nya förmågor. Så att det är en viktiga steg att behöva ta i. Jag håller också med Eva som säger att för det här ska fungera så måste också samhället fungera. Man måste känna sig trygg som hemvärnssoldat att faktiskt ta sin uppgift på allvar och våga gå ut och göra de här sakerna i ofredstider. Och då behöver samhället fungera. Vi behöver ha en sjukvård, infrastruktur, vi behöver ha en skola, vi behöver ha en äldreomsorg som fungerar. Och det är stora samhällsbygget som måste till för att alla de här organisatoriska tomrummen måste vara fyllda och vi måste ha en bra rörelse däremellan och en trygghet för att varje person ska kunna utföra sitt uppdrag och bli vid sin läst, så att säga. Tack så mycket, Alexandra. Alltså jag är så imponerad. Jag har varit runt nu på en hel del hemvärnsövningar och jag var på hemvärnets, jag har också varit och tittat på dem som ska utbilda ukrainska soldater. Och ja, man vill ju bara säga tack. För att det här är helt fantastiskt med allt detta frivilliga engagemang. Likadant inom de frivilliga försvarsorganisationerna, bilkåren. Jag har fått vara med och åka bandvagn hos dem. Det var ju fantastiskt spännande. Jag tänker att den här frivilligheten är så otroligt viktig och då måste vi fortsätta jobba med den och se till att det blir bra. Då är ju materiellfrågan en jätteviktig bit, att det finns faktiskt saker som man kan ha på sig och använda när man är på plats. Att man känner att man faktiskt blir satsad på. Tror jag är jätteviktigt att vi fortsätter att jobba mer med den biten. Jag har ju i många år bråkat om det här med kläder för kvinnor inom Försvarsmakten generellt. Och det är ju fortfarande ett problem även om det har blivit bättre. Men det tar ju lång tid innan det sipprar ner i alla olika delar av Försvarsmakten. Och där behöver man jobba hårdare och vara mycket mer tydlig, tror jag. Kvinnor inom hemvärnet är naturligtvis också ett problem när det är, jag vet inte vad siffran är, kan det vara 10%? Ja. Död. Jo, det ligger på 11, men jag kanske inte har tid, men det finns en naturlig förklaring varför de har sjunkit ner nu. För i med den stora fullskaliga invasionen av Ukraina, då behövde vi folk väldigt snabbt. Och då valde vi de som har gjort värnplikter för att det kortade ner tiden för utbildning. Och huvuddelen av de som har gjort värnplikt tidigare är ju män. Och då sjunker den här siffran, även om den inte var så hög innan. Så det finns en naturlig orsak, och där var det viktigt för mig att det var inte könen jag var ute efter det, utan det var soldater. Och det måste man förstå och det måste man acceptera. Sen jobbar vi på att öka antalet kvinnor. Men just där och då och även nu så måste vi titta på sense och känna sense of urgency. Vad är viktigast nu? Jämställdhet eller antalet soldater som ska försvara Sverige? Så den är viktig av mig i den retoriken när vi tittar på siffror. Absolut, jag vill absolut inte klaga på något vis utan bara lyfta frågan. För det är också så via frivilliga försvarsorganisationerna, där går det också att få in fler kvinnor som specialister. Sen är det frågan, kan specialister också växa till något annat, till någon mer inom hemvärnet? Det tror jag är också en viktig del att jobba vidare på. Hemvärnet kommer ju ha en väldigt viktig roll. Jag tänker med NATO-inträdet, vi har DCA-avtalet som kommer komma. Att man finns runt om i Sverige, att man är liksom på 6 timmar så ska man ha kulan i loppet. Och på 24 timmar så ska man vara up and running och sen kunna hålla ut i 90 dagar. Det är liksom otroligt viktigt. Det här kan man göra i Haninge eller man kan göra det i Kungsängen eller man gör det uppe i Boden. Det är liksom på så många olika ställen. Där är vi beredda. Så viktigt för oss. Och jag tänker att Putin får ju inte nå sina mål. Därför krävs det att det är jätteviktigt att vi kan fortsätta stödja Ukraina. Och då är hemvärnet, som vi pratat om i Interflex tidigare, oerhört viktig. Alltså det är en fantastisk insats och på många sätt så kommer vi behöva fortsätta stödja Ukraina. Och där kommer hemvärnet vara viktiga. Ja, jag kan prata jättelänge, men jag stannar där. Tack så jättemycket. Jag tänkte ta upp en tråd som jag vill minnas att både Laura och Eva var inne på. Och det handlar om ledighet. Om möjlighet för anställda att faktiskt göra det här. Att vara med i hemvärnet, öva och så vidare. Lena, du tog upp flera övningstimmar. Från politiskt håll, hur jobbar ni med de här frågorna för att
för att vi ska gå emot en miljö där det är ännu lättare att ta ledigt, att det är ännu lättare att faktiskt åka på övning? Jag tror att det är en, nu kommer jag inte ihåg vem som hade gjort undersökningen, men det var en undersökning bland företagare där jag tror det är 7% som hade, vad ska jag säga, arbetade med beredskap och beredskapsfrågorna och hade insyn i och ett tänk kring beredskapsfrågorna. Och det gör, där finns det ju, vad ska jag säga, ingången där blir ju att information, möjlighet till utbildning. Jag vet att MSB arbetar med frågorna och det finns flera myndigheter. Jag vet att man har via varje, jag tror det står i regleringsbreven också, att alla ska jobba med beredskapshöjande förmågeinsatser och så. Så jag tror ju att om man jobbar på många sätt, inte bara på, från nationell nivå utan från kommunpolitikers nivå, regionpolitikers nivå, med de här alla delar och alla beslutsnivåer, alla myndighetsnivåer behöver jobba tillsammans för att också påvisa att det är på agendan och att det är viktigt. En annan del är ju krigsplaceringar till exempel. Så att det finns många, många bitar som behöver arbetas med parallellt. Det går inte att säga en sak tycker jag, utan det är en palett av insatser och diskussioner. En sån här dag som kommer att tv-sändas eller debatter i riksdagen kring förmågehöjande insatser och vikten av frivilligas engagemang, så tror jag är viktigt på en bred palett alltså. Ja, men om jag ska fortsätta där Lena slutar, så jag tänker, jag var på besök senast på en hemvärnsövning, det var i Kungsängen, och tog jag med mig KSO där ifrån Upplandsbro. Jätteviktigt, han har ju egentligen ingenting med det att göra sådär direkt, men det är jätteviktigt att man ändå har kontakten och får se vad som händer i ens kommun. Och där tror jag att vi också har ett ansvar som riksdagsledamöter när vi är ute och gör saker, att man också försöker blanda in både kommunala och regionala för att liksom lyfta det på lokal och regional nivå. Sen tänker jag att man behöver också se över förordning för att kunna få ledigt. Idag är det ju svårt för en del som måste komma med massan i handen och till sin chef och be om ledigt för att man ska vara instruktör för ett gäng som ska köra bandvagn eller vad det nu än må vara. Det måste ju bli lättare. Det här behöver man se över verkligen. Sen tänker jag att vi också pratar om de här frågorna. Att man lyfter frågan att det här är viktigt i samhället. Att vi satsar mer pengar nu. Det blir 55 miljoner extra till frivilliga försvarsorganisationer till exempel. Att det är liksom, att det är någonting som är på agendan hela tiden. Då tror jag också att man blir mer och mer engagerad och man blir stolt över dem som man har i sin organisation. Och då vill man naturligtvis också ge dem ledigt. Hoppas jag. Finns det några politiska hinder som ni ser det i nuläget för att säkerställa hemvärnets långsiktiga utveckling? Nej. Nej. Vi får väl se vad som kommer i Försvarsberedningens rapport här nästa vecka. Precis. Eller vad det nu är, två veckor. Ja, nej, men det alltså, grejen är ju så här, vi sätter ju vad. Hur är ju en annan femma liksom. Men vi sätter ju vadet. Vi behöver försvara Sverige och det gör vi liksom på med ett hemvärn. Vi hörde ju nu hur viktigt hemvärnet ändå är när vi pratar NATO-perspektivet. Den geografiska spridningen och den liksom lokala närvaron och kännedomen. Så det är ju ett samspel. Man får vara med och skruva i maskineriet hela tiden. Men nej, alltså. Nej, jag ser inte heller det. Med liksom vår gemensamma satsning på totalförsvaret. Mm. Så jag har inte upplevt. Vi kanske är ett av de utskotten som är mest sams. Ja. Ja. Men vi är ändå, även om de som inte egentligen vill ha ett försvar är ändå med och driver fram bra saker. Så tänker jag att nej, vi ser inga risker med det. Tack så mycket. Det får faktiskt bli det sista ordet idag. Det går otroligt fort när man pratar om intressanta saker. Klockan är 9.50 och vi ska sluta nu. Och jag vill tacka. Ursäkta? 10.50. 10.50, ursäkta. Den klockan går fel.
Jag vill tacka Lennart Svahn Wrede, rikshemvärnschef, Johnny Lindfors, arméchef, Lars Olsson, rådssekreterare. Jag vill tacka också Eva Blomqvist, generalsekreterare hos Sveriges Bilkårer, och Alexandra Anstrell och Lena Johansson. Tack så jättemycket. Tack för er som har kommit hit och lyssnat, och tack för er som har varit med oss och tittat live. Och tack till alla frivilliga.